Den vanligaste frågan som våra tittare skickar hit till programmet är: när blir vanligt kranvatten otjänligt att dricka? Ja, vi tar ju verkligen Sveriges Televisions public service-uppdrag på allvar. Så nu som en tjänst till er där hemma tänkte vi prova vatten. Ja, här har jag ett glas helt vanligt vatten som jag tappade upp i köket här innan vi börjar. Och ni ser, det är klart och fint, friskt vatten. Jag ska ta och prova det. Mm. Vanligt svenskt kranvatten. Jag tror vi ska vara glada att vi har tillgång till så här bra vatten i våra hem. Mm. Men här har jag ett glas som har fått stå i en vecka. Ja. Som vi ser, det är inte riktigt lika klart. Nej. Se hur det smakar. Ja, det har en betydligt mer fadd smak. Mm. Har det. Men det går fortfarande att dricka. Mm. Så som du sa, vi har bra vatten i Sverige. Mm. Ja, tack. Vi ska ta och gå vidare i programmet. Här har jag ett glas vatten som jag hittade i min lägenhet nu för ett halvår sedan när jag flyttade in. Det var tydligen den gamla hyresgästen som har haft det eller något. Mm. Eller? Så det är alltså minst 6 månader gammalt? Oh ja, det är det, och det är gult och fruktansvärd lukt faktiskt, om jag får säga det själv. Vi ska ta och prova det här vattnet. Åh, oh, fy fan du. Mm. Ja, det här är mycket äckligt vatten kan jag säga. Mm. Ja, jag får smaka. Det är väldigt äckligt. Åh, oh, ja, det här är dåligt. Ja, det är väldigt dåligt vatten. Usch, ja. Så slutsatsen är alltså att man ska undvika att dricka vatten som är 6 månader gammalt. Mm, definitivt. Jag hoppas att ni tittare som undrat är nöjda med det svaret. För att jag tycker det är viktigt att hjälpa till så här. Det är ju ändå era licenspengar som finansierar vår programverksamhet här. Ursäkta mig bara, jag